Jag kallar ihop er av en anledning. Det att vi ska tillsammans göra en egen modevisning, en egen catwalk. Du passar verkligen lite. Vi är också unika människor. Och vi måste också få glänsa. Vår catwalk ska bli New York! Min dröm är ju att alla i den här gruppen som ska göra den här catwalken ska bli en förlängd arm till alla människor som aldrig får chansen att skina. I love New York! This is two princes here in New York today! Nu vill jag göra revansch. Göra min catwalk till min bal.